Dagens ämne är den mobila plånboken, mobila betalningar. Hur man via sin smartphone kan enkelt föra över pengar och göra betalningar med hjälp av sin mobil. Framtiden är definitivt det här att vi använder vår smartphone på ett säkert sätt och ett enkelt sätt till att sköta våra bankärenden. De talare som vi har valt är ju flera stycken som vi jobbar med och som är i framkant när det gäller mobila betalningar, mobila plånboken. Och det finns ett antal och många av de absolut bästa, de är ju här idag och berättar hur man använder mobilen på ett enkelt sätt. Det är enkelt, men det är också en bredd. Man behöver inte ha olika betalningsformer beroende på vad jag ska handla. Du behöver inte betala på ett sätt i butik, ett annat på bussen, ett tredje när du ska handla på internet och så vidare och så vidare. Utan du har ett betalningssätt där du kan samla alla dina betalningar och du kan få en översikt på var du spenderar dina pengar. Man kan ju tycka att det är lite av en hype, men alltså mobilen, precis som internet är här för att stanna, så är mobilen som betalningsmedel någonting som man har pratat om länge, och nu så verkar det hända på riktigt. Apparna äger. Det som är lite nytt i det här framförallt är att vi pratar realtidsbetalningar. Alla har en mobil. Mobilen har blivit så himla enkel att använda, så det är naturligt att man vill göra allting via mobilen. Men om jag lämnar hemma och glömt nyckeln, då fortsätter jag till jobbet. Lämnar jag hemma och glömt mobilen, då kommer jag vända och hämta den. Så det är en så naturlig del i livet idag. Säkerheten är ju alltid viktig, oberoende vilken kanal vi möter kunden i, om det är på kontor eller på internetbank eller som här i den mobila kanalen. Allting går mer och mer åt realtid. Folk vill göra sina val väldigt fort, och enkelheten, kundnyttan, att på ett enkelt sätt kunna göra sina betalningar är oerhört viktigt för oss. Det kommer också kanske vara en av framgångsfaktorerna gentemot våra konkurrenter, att det ska upplevas väldigt enkelt utifrån kunden att göra sin betalning. Behöver gå på sånt här och lyssna av och skanna av vad är det som händer, vad är det som sker. Det händer hela tiden någonting, man läser om det, många inte förstår, och här kan man bena ut en hel del. Om jag är ute och springer till exempel och svänger in i en butik, jag kan handla utan min plånbok. Alltså det är ju enklare, vi måste gå den där vägen. Jag bara längtat, mer. Trenden är ju så himla solklar. Man har mobilen och där vill man göra allting ifrån.